Kolla! Kolla precis vad mycket löv! Jag vill lägga mig i löv. Jag tittar på himlen. Jag vill lägga mig ner och rulla. Rulla i löven. Man kan titta på himlen och man kan titta på löven. Och himlen och löven igen. Det går jättebra. Och löven igen. Himlen igen. Det går ner för. Och löven igen. Rulla. Kan du rulla? Pröva själv.